Ett. Två. Kör. Vi är igång. Galopp 4, Dream UNG. På innerspår ett Benedictus. Utifrån snabbare 6 Francis from Heaven. Ansätts av 7 Esprit Sisu. Vi har noterat galopp för 5 Ergo Am. Diskvalificerad häst nummer 4 Dream UNG med O.A. Lindqvist. 6 Francis from Heaven leder. 7 Esprit Sisu är närmast. Vi är på väg upp mot passering halvvarvet. Vi kommer till 500 meter på 13,9. Först i andra spår med kilometern hem 2 U-Boat. Andra i andra spår 9 Lima Star. Tredje invändigt har 1 Benedictus. Tredje i andra spår 3 Impressive Zone. Liten lucka till 12 Mil York och återkommande 5 Erguam. Vi har noterat markförlust för såväl 10 Muscleman som 11 Caesar's Dream. Diskvalificerad häst nummer 8 Order by Box med Lars-Göran Söderberg. Diskvalificerad häst nummer 11 Caesar's Dream med Niklas Wester. Där framme så leder 6 Francis from Heaven på utsidan masserad av 2 U-Boat kilometern 16,1. Rygg på ledaren för 7 Esprit Sisu, andra utvändigt det har nummer 9 Lima Star. Det är fortfarande 6 Francis from Heaven som leder. Nummer 2 U-Boat är stark på utsidan. Där bakom 9 Lima Star. Fortfarande med 300 hem håller 6 Francis from Heaven emot. Nummer 2 U-Boat på utsidan. Lima Star vill vara med. Det är fler ute i banan. Övertag i andra för nummer 2 U-Boat. Nummer 2 U-Boat. Här kommer också 9 Lima Star. U-Boat har greppet. Lima Star försöker att närma sig. U-Boat eller Lima Star här den sista biten. De kommer här invändigt. Tycker det precis du. Hårt! Vi börjar med inledningen, Per. Det var körning om ledningen, men du fick ge det. Ja, jag började med att bomma starten. Det var faktiskt så, det kändes som man bara skulle sticka iväg när jag vände upp han, som han gjorde i provstarten för mig. Men när jag väl vände upp till loppet, då tog han det ganska lugnt. Så därför blev det en sämre start än jag hade hoppats på. Men sen fick vi ett bra lopp då. Ja, när han du ser att det skulle kunna komma någon lucka, är det svårt att se också med det ytlager på banan? Nej då, men det kändes lite kärvt faktiskt, för John såg ut som han hade greppet om ledan, va? Men när John skulle prova börja köra undan så fick han inte undan sin häst, så jag trodde att jag skulle bli kvar i maskin, men 75 före mål så öppnade det sig lite då. Kände du att du var först? Nej, det hade ingen riktig feeling för det. Jag trodde direkt när jag fick klockan invändigt att jag skulle vinna, men då rumplade han till lite Esprit så jag fick ta lite grann igen och då tappade jag lite fart. Så där trodde jag att segern hade rykt. Du värmde din egen Nickes Leber. Hur kändes det sista V75? Ja, men hon känns smidig och fin, men lite grann också känns att hon inte trivs på det här underlaget. Grattis! Tack!